Jessica, Ja. du är ju duktig på line-dansa, men det är inte bara det du gör om man säger så. Nej. För du är ju då artist, sångare, dansare och har varit med i Mello och Eurovision och en massa saker. Ja. Och hit och dit. Ja. Just nu så är du aktuell tillsammans med Björn Skifs. Ja, I vi har Stockholm. precis avslutat det. Ja, ni har avslutat det. Ja, och så nu håller vi på att repetera med Roxette. Just det. Joyride. Det är nästa grej. Underbart. Dessutom så var du ju med i Skansen. Det här tror jag var 2016. Ja, Då sjöng du med Orup. ja, just Vi har det. ett klipp på det. Vi tar och tittar för det. Har ni? Vad roligt. Men nu, Jessica Marberger. Har inget jobb, har inga pengar, har inget arv jag kan vänta mig. Jag har förlorat, jag har förslösat, jag har gjort allt man kan tänka sig. Men om du frågar om jag är ledsen så ska jag svara i samma sekund att Det är okej, så länge jag får stanna hos dig. Det var roligt. Ja, visst var det. Man kan liksom inte riktigt sitta still. Nej, och hela Orups Han är ju helt låtkatalogen. underbar. Ja. Men hur kom detta sig att du liksom ställde dig och sjöng med honom? Jo, vi gjorde faktiskt en julshow på Grand Hotel redan 2013. Och sen så ville han göra en liten större show så här på Börsen 2014 i Stockholm. Och då blev det ett stort gäng och han behövde lite olika karaktärer och så spelade vi ganska länge faktiskt med det. Ja, jag sett det. Ja. Du, hur var det för dig, tyckte du, att stå på Skansen sen då? Underbart. Ja. Helt fantastiskt. Den är ju liksom... Den är så anrik, det är utomhus, det är mycket energier, det är oftast blå himmel. Ja. Men det var väldigt roligt. Och så var vi ett sånt inarbetat härligt gäng som har fått köra så mycket tillsammans. Där har jag också stått faktiskt. Har du Ingen det? publik. Ja, det gjorde sitt faktiskt. Det kan jag tänka mig. Publiken är lite av grejen. Lite där. av Ja, det. lite. För man kan ju gå dit och ställa sig på scenen Ja. om man är och tittar på Skansen. Det är Så lite i största häftigt. allmänhet. Det Ja, går ju men, bra. ja, förlåt. Ja, det gör ingenting, absolut inte. Men Jessica, det där med du sa nu om Roxettes musikalen. Vad heter den för det första? Joyride. Joyride, Ja, naturligtvis. det blev så. Ja. Men jag har förstått att det var en bok som då fanns. Ja, som Jane sen... Fallons bok. Ja. Men handlar den om Roxette? Nej, den Nej. är helt fristående. En hel roman, lite inom chicklit-genren. Okej. Hon har skrivit jättemycket böcker. Så Jane Fallon och sen var det då Claes Abrahamsson som omarbetade den. Och sen har vi ytterligare då en regissör, Guy Unsworth, som har också arbetat. Så den bygger på en befintlig historia. Och så lägger man in en massa Roxette-låtar som ska Exakt. passa till. Ja. Bara för att... Alltså jag älskar Roxette. Ja. Kan vi Ja. inte bara titta på en video? Bara för att komma i stämning. Så gärna, vi tittar. så gärna. It must have been love, but it's over now. It must have been good, but I lost it somehow. It must have been love, but it's over now. Ja, nej men Alltså jag ryser när jag ser det här på riktigt. Jag tycker det här dessutom är deras absolut bästa låt. Och Marie. Ja, men Marie. Alltså det är så... Ja. Nej, men det finns ju ingen som kan sjunga låtarna som Marie Nej, kan. lite så. Det är ju originalet. Ja. Så bra. Ja. Ja. Mycket bra. Men den här Joyride då, det var alltså, jag har förstått det som att Per Gessle var ganska svårövertalad i början. Att man skulle göra en musikal med hans då. Ja, jag tror att han har varit väldigt noga med att han vill att det ska kännas rätt med rätt historia. Och, så att Malmöoperan har ju uppvaktat med förslag och så följde på den här idén. Man säga. Ja. Men hur mycket har Per, jag tror vi har en bild på dig och Per tillsammans också faktiskt. Men hur mycket har han varit med där bakom?
Hur mycket har han varit med och fått liksom välja vilka låtar? Så, eller hur mycket har han fått säga till om? Ja, nu vet ju inte jag exakt det kreativa teamets arbete, men han är ju i allra högsta grad med och har ju, det är ju hans låtskatt. Liksom. Ja. Han har ju ett sista ord, absolut. Och vi vill ju göra de här låtarna rättvisa också och få med så mycket låtar som möjligt, för att det är ju det här är en joyride, det är en fest, det är en feelgood musikal. Ja. Så folk ska känna igen sig väl. Men Liksom. det är ju sådana låtar också som man tänker, och den här! Exakt! Och den här! Och den Ja, men lite här. så. Och Så ja, är det ju. den hörde jag på. Så får man minne från Ja. när man själv liksom var liten. Och, Hur är låtarna att sjunga då? Är de svåra? Alltså Maries, först är det ett fantastiskt bra hantverk tycker jag, snickrat av Per med låtar, med texter och melodier och så. Och sen är det ju Maries själ, hennes kraft och hon lägger ner hela själen i det. Och så att det är klart att det vill man ju göra också. Ja, visst. Ja. Men kan du helt kort, nu vet jag det är premiär liksom i september, Ja. så det är ett tag till det här. Men kan du berätta storyn? Alltså vad är grejen i den här Joyride? Storyn det handlar om Stephanie som bor i London med sin pojkvän Joe. De har levt ihop länge så de har även en tonårsdotter. Och av en händelse så råkar hon finna en lapp som är lite, inte det hon önskar att det är, utan då förstår hon att han har ett annat liv kanske med en annan kvinna. Tjena. Och så mycket riktigt är fallet också. Och där kan ju historien ta slut, tänker man. Tack och hej. Tack och hej. Vi ses nu lägger jag ner. Men det är då den börjar. Det är då det sätter fart. Ja. Och då tar det lite olika härliga vägar. Och det är mycket skratt och lite sorg och möten och spännande olika slags hämnder kanske. Ja. Men du, när man då får in de här låtarna som ju inte är skrivna till detta, hur har det varit att få dem att passa in? Jo, men det är väldigt tacksamma låtar att passa in i den här musikalen, för det är mycket hjärta och smärta i Pers låtar och jag tycker de passar som handen i handsken. Ja, självklart. Så jag tror att det känns bra. Och så finns det ju ännu mer låtar man vill få in som kanske inte får plats. Så det är ju så många. Det är så stor låt. Han har ju faktiskt skrivit en hel del. Det får man nog igenom. Fantastiskt mycket. Men vem vet, vi kanske får in ännu fler. Så rycker in ännu fler låtar. Ja, för det är ju inte klart än. Nej, vi kommer arbeta in i det sista. För detta är ju en originaluppsättning. Den har ju liksom aldrig gjorts innan. Det är ju fantastiskt roligt. Är Per Gessle med i detta? Kommer han till Malmö och är med och tittar och har åsikter och sådär? Eller är han liksom... absolut. Det får han absolut ha. Men alltså kommer han ju? Ja, det kommer han göra. Ja. Och vi vill det också. Absolut. Ja. Men vem regisserar? Guy Unsworth. Det är han. Ja, han är en ung man ifrån England som har även regisserat någonting i Oslo. Missagon kanske, om jag inte... Och han ska regissera. Så att ni har en bas. Ja, vi har en bas. Vi ritar inte och gissar och springer. Nej, men jag tänkte på Per. Alltså det är svårt. Ja, absolut. Ja. Men då är ni alltså på Malmö Opera helt enkelt. Det är där den sätts upp i september. Ja. Och du bor i Stockholm. Ja. Hur ska det gå? Ja, då tar man tåget. Ja. Då åker man upp och ner och fram och tillbaka. Ja. Det funkar. Jag har liksom gjort det ändå. I mitt yrkesverksamma liv så är det en del av jobbet. Liksom. Så att, det funkar bra. Ja, du sitter på tåget och sjunger upp det dessutom. Ja, eller läsa böcker. Ja, just det. Du kommer få lite tips här. Ja, tack, ge mig. Men jag tänker på det här med musikaler. Det är både skådespeleri och det är musik och sång och sådär. Ja. Vad känner du dig mest hemma med? Men jag känner mig nog hemma i att uttrycka sång. Men jag tycker ju om att få spela teater. Och, det är ju att beröra är liksom det som är lusten i det här yrket. Och då har man flera grepp att använda så kan du ju nå och fånga publiken ännu mer. Så
Ja, jag tycker de ger varandra och då ger det lusten också. Liksom, Ja. på något sätt. Härligt. Ja, Tack så jättemycket. Tack Och jag snälla. ser fram emot att se er dansa ännu mer. Oj, oj, oj. Om en stund. Ja. Men nu ska jag